Och du, om du säger att du inte vet vad du vill göra. Och det går ju att göra det både stort och litet. Det går att säga att jag vet inte vad jag vill i mitt liv. Jag vet inte vem jag är, tar vissa det till. Vi ska inte gå så långt. Vi ska formulera, jag vet inte vad jag vill göra. Och då skulle jag placera in dig i en av tre kategorier. Den första är att du vet precis vad du vill när du är inspirerad. Men sen blir det jobbigt att ta tag i det, så då låtsas du glömma bort det. Det är nummer ett. Nummer två är att du vet precis vad du vill när du är inspirerad. Alltså när du är inspirerad så kommer det levande bilder av att du gör någonting. Det är att vara inspirerad. När du är i tillståndet så ser du framför dig vad det faktiskt är du ska göra. Men sen leder det till inre konflikter. Det vill säga till exempel kanske att du behöver flytta. Kanske att du tänker direkt på vad någon annan kommer tycka om det du vill göra. Vilka konsekvenser det kommer få när du berättar det för någon. Eller att du helt enkelt kommer behöva ge upp någonting som du vill ha. Du får för dig till exempel att du behöver göra slut. Eller att du kanske inte kommer tycka om eller trivas på den platsen du behöver flytta till. Eller du kanske inte kommer hitta vänner när du gör det. Eller tänk om du bestämmer dig och så är det inte roligt. Det vill säga det som har hänt är att du är inspirerad. Men redan när du börjar formulera ner vad du ska göra så kontrar din hjärna med katastroftankar. Alltså värsta scenarierna som är möjliga. Och det gör att du tänker, jag vet inte vad jag vill. Och en viktig insikt då, det är att det vet du visst. Både i alternativet att du vet vad du vill när du är inspirerad och sen låtsas glömma bort det. Eller att du vet vad du vill men det är ditt inre konflikter. Du vet vad du vill, så stå kvar vid vad du vill. Få ner vad du vill. För det vi ska lösa i steg två är det praktiska. Alltså hur börjar du närma dig det? Men du kan inte hitta på att du inte vet vad du vill, för det vet du. Det tredje alternativet är att du vet faktiskt inte vad du vill. Men du gör heller ingenting för att ta reda på det. Du sitter passivt. Ibland kanske pratar med någon om att du inte vet vad du vill och att du tycker att det är jobbigt. Eller att du kanske har skrivit ner att du inte vet vad du vill och vill hitta lösningen. Men du gör ingenting aktivt för det. Du snarare har hittat sympati hos andra där du pratar om hur svårt det är att ta reda på vad du vill. Och så säger någon annan, jag vet, jag kände samma sak eller jag känner samma sak. Och så gräver ni ner er längre och längre, djupare i det här problemet istället för att lösa det. För hur löser man det då? Jo, att veta vad man vill, det är ingenting som man intellektuellt löser. Om man inte har blivit inspirerad och känner någonting för någonting. Utan du gör det genom att prova dig fram. Det kan ju börja med att du blir inspirerad. Du tittar på olika typer av intressen du har för att närma dig det rent mentalt. Men sen handlar det om att träffa människor fysiskt. Vara på en plats där man gör det jobbet. Eller åka till det stället där du kanske ska vara. Eller lära känna nya människor för att upptäcka vad händer i dig. Vilken plats verkar du vilja vara närmare? För då vet du i större utsträckning vad som känns mer rätt och mindre rätt. Och så börjar du aktivt att söka dig mot det som känns mer rätt. Och så fortsätter du att göra samma sak. Det vill säga, nu hittar du ett område du gillar. Då bryter du ner ytterligare. Vilka jobb finns det där? Då tittar du på kanske bjuda någon på lunch. Alltså dejta jobbet så att du vet, ska ställa rätt frågor för att ta reda på vad är det man söker i, det här yrket? Vad är det för miljöer man jobbar i? Så du kan se det på plats. Det är alltså en aktiv process som kräver att du utmanar dig själv till att börja prova om du ska ta reda på mer vad du vill. Sen finns det de alternativen där du vet precis vad du vill och du vet precis hur man gör det också. Men du säger att du inte vet vad du vill för att du bara är feg. Såklart. Alltså det vill säga att du skjuter upp det. Du har vetat länge vad du vill. Det till och med frustrerar dig eller blir förbannad på dig själv i perioder. Men sen vet du att det är jobbigt och läskigt att utmana sig själv. Så då säger du, jag vet inte vad jag vill, istället för att bara ta steget. Och då tycker du ska göra det ändå.